Nu ska vi se, nu är vi live. Så Emily. Yes. Nu är vi live. Och det verkar som det är stående skärm här, men det får väl det får leva och så. Ja. Men vi är ju på Retroland. Ja. Det är kvällen innan vi switchar telefonen så där. Kvällen innan, det är fredagkväll och imorgon är det Retroland mellan klockan 10 och 17. Ja. Innebandyarena. Det är ju första året som den här mässan är. Och det ska ju vara en blandning av allt möjligt. Och allt möjligt, det finns ju redan. Yay! Vi är live på YouTube, men det är ingen som kollar just nu. Jag har precis börjat. Har du en påse i samlingen? Lekextra. Från Höganäs leksaksbänk. Varför är det... Är det går bara att göra den roteringen. Ja. Och titta, lekextra. När jag leker blir jag glad. Eller, det som jag alltid brukar säga. Ja. Det kommer ju passa idag. Fint. Men du är så för stort så är fransjägare, eller? Det... Ja, det är det vanliga utbudet, men det kommer ju till nytt hela tiden. Ja, men många bord tänkte jag säga. Ja, det blev 5 bord, det var rätt stora. Verkligen? Ja, jag tänkte bara hur de brukar vara vanliga människor. Ja, och du har improviserat, tagit tomma lådor och byggt en scen där, det är ju smart. Mycket bra. Vad tror du om imorgon då? Det är spännande det här med en ny mässa ju. Ja. Hoppas vi. Vi kommer i alla fall. Ja. Det är länge sedan vi filmade Paracel. Ja, det är länge sedan faktiskt. Och vi har ju en video med Frans-Erik som bara ligger och skvalpar. Ja, den skulle egentligen ut idag, men tänkte att vi gör en video här om bara någon dag. Så att, ja. Vi vill ju inte skämma bort våra tittare med för mycket videos. Du, vad är det för Game Gear-väska du har där borta? Är det bara väska eller är det... Men den är jättesnygg. Där är den TV-grejen. Ja, och Diablo-spelen kommer säkert rika. Det är väl sånt folk vill... Vad är det speciellt? Exklusiv samlarutgåva, Sverige? Ja. Så får man en bok till. Jaha. Och man skickar bara en skiva till. Cool. Men ska vi dumpa Frans Jäger och sånt där? Men det kommer bli jättebra, Frans Jäger. Det ser bra ut. Hoppas på... Det är riktigt bra rimligt. Vart är vi, David? Vart är vi? Nu har vi kommit in lite tittare här, vet du. Vi är på Retroland kvällen innan. Vi kommer att filma allt här imorgon igen egentligen. Men det här är bara lite hype. Precis, en liten sneak peek här helt enkelt. Vi tar en liten titt. Och du ska nämna, det är ju inte bara spel här då, det är allt möjligt. Precis. Här är det ju leksaker här borta. Här, kolla där, Carl. Hej! Jag och det är bruks. Ja. Ja, men du har skadat mig. Du har ju här vet vi att det ska vara mycket ponnis. Åh, titta. Ponnis. Ja, det är ingen fara. Alltså de här färgerna, man ser dem bara i de här sammanhangen. Det är ju bra för dig själv. Vad sa du? Ja, men jag tänkte att jag skulle vara färgglad idag. Det här är myskläder. Åh, titta. Ja, det finns mycket gött där. Att det är så underbart. Det är, man skulle, som väger nästan ingenting faktiskt. Det, ja. Och här då, här är såna här roliga blandlådor. Vi följer din Instagram-kanal, Fej. Det är jättekul att se allt tokigt du lägger upp. Här är resultatet. Ja. Här är resultatet, ja precis. Ja, vansinnigt. Är det något drag på, vad heter det, Skylanders? Nej, de är enkla, basic. Sen, de dyra säljer det. Okay. Men det är ändå folk som vill ha, om man säger så. Ja, det är så. Ja, ah, spännande. De dyra vill de ha. Ja. Men de är ju skärmiga, jag tycker det är lite Amiibo. Jag försöker hålla mig till Amiibos, men jag är inte så fan. Men Karl-Henrik, du säljer inte heller? Nej. Du filmar ju. Ja, så är det ju liksom. Nej. Den där ser ju jättefin ut. Micro Machines... Jag lekte aldrig, jag hade typ någon Micro Machines bara, men jag tyckte alltid det var så coolt man såg på reklam. Jag var ju knappt öppna den här. Nej, jag vet inte heller. Nej, men det är någon cool bil, vi lämnar den där. Vi lämnar den där. Har vi några mer tv-spel? Säljer det här? Vi har någon koll på det här, eller? Ja, är det här? Frans har vi varit hos, ja. Är det någon som är med och kollar nämligen, eller? Kör, bara kör. Han kan vara någonstans. Ja, men han har vi hälsat på. Yes. Här har vi Furbies, fina färger. Har vi några män som kollar med mig? Kör någon 27 som kollar i alla fall.
Men det skulle ju finnas en till hall, David. Ska vi gå in och kika även i den? Ja, okej, okej. Mm, vad snygg. Jag gillar ju Mango och sin rutin också, men jag tycker det är kul att se honom. Det lät som väldigt, väldigt chockad på honom sin egen forskning. Med Mango och titta vad det blir. 1 miljon kronor i bonusvalvet. Det vet inte tusan om jag skulle bli chockad också om jag uppringde en fredags eftermiddag. Men ska vi försöka gå till andra rummet och se yes. Om vi hittar... Frans Jäger, han har vi redan hälsat på. Vad sa jag? MXS. Just det. Och här finns det ju läktare då man kan sitta på. Ja! Sitta på läktare istället. Blicka ut över alla härligheter. Hej, hej. Oj, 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 titta här. Det är alltså 2000 kvadratmeter. Nu är våran mat redo för upphämtning också, David. Ja, det är bra. Det här måste ju vara de flipporna som står på, vad heter de? Askers. Askers. Precis. Nu ska vi se, har vi en access här? Vi är ju som sagt väldigt tidiga här på fredagskvällen. Japp. Där har vi på oss, va? Titta, hallå, hallå, hallå. Tjena, tjena. Jajamän, är det bra här också? Ja. Har du något trevligt med dig eller? Lite granna, lite näs. Ja. Lite mer näs, snäs. Snäs, snäs, snäs. Lite... Famicom, lite, lite. Ja, den där ser jättekul ut. Monsters in my pocket. Ja. Att det ligger kvar i kartongen också. Japp. Det kan inte vara så vanligt. Nej. Åh nej, har du såna här? Ja. Det här får vi filma imorgon, Emily. Vi filmar. Det här är hitclips. Det är alltså, du hade den här, du får hjälpa mig med här, som jag säger rätt. Men det är alltså låta på de här chippen som du sätter i. Men jag tror de bara är typ så här 40 sekunder långa ja, eller något. Det ska vara, det så du kunde sen då köpa en låt. Utav låtarna. Men tänk dig att köpa en låt, men du får bara en liten del av låten. Det låter ju dumt, jag tror det här failar ganska hårt, tror jag. Men det tror jag. Men det är en cool idé, det var ju liksom lite innan MP3 och allt det här antagligen. Ja, de hade väl inte hunnit med digitaliseringen riktigt. Nej. Eller asiktigt. Ja, cool. Och mycket Pokémon-kort ser vi här nu, så vi får ju spana lite till barnen så, imorgon. Och så first editions, eller first edition-lådan. Nice. Och du styr upp och kolla där, ponnyställan där uppe. Ja, men det var ju de vi såg, ja, precis. Och så kollar där nere. Oj, oj, ja, visa. Åh, titta Emily, här är den. Jag hade ju den här när jag var liten. Och jag har sådana saker jag vill ha tillbaks, Ghostbusters. Här får vi se. Oj, oh, nej, vad nice. Med insatsen. Nice. Wow. Jättefint. Vad kostar den? Är det så rare att det inte ens har något pris? Jag tror själva den som är 800. Ja. Det är Eevee har jag inte hunnit prisat den. Här har du ju sådana här, jag glömmer, Monster, vad heter det? Monster, vad heter de? Monster in my pocket. Nej, den här som man lägger, man lager, trashbagband, så heter det. Det är Monster. Det här är jättebra. Det är nästan en komplett serie. Jag tänkte säga det sen... 2 eller 3. Oj. Från en komplett. Vad ligger de här på styck nu för tiden? Ja, mellan 30 och 50 spänn. Ja, men det är jättecharmigt. Cool, cool. Vissa vill ha mer, men... Ja, och vissa vill betala mer inte. Vissa vill ha det gratis. Vet du vart MXS håller till? Marcus. Han var här nu. Han skulle ju vara här någonstans. Men vi kanske inte hittar han nämligen. Nej, men vi har ju... Har du några frågor i chatten eller? Nej, bra lokal. Ser bra ut. Ja, det ser jätterimligt ut. Det är, ja, det är 40 personer nu som är inne och kikar, ja, lite här. Som sagt, jag tror att blandningen här imorgon kommer bli... Det där är ju turbografiskt. Kan det här vara MXS helt enkelt? Det är amerikanska. Vad tycker du här? Jag tror det ligger också. Mm. Väldigt spännande grejer. Det skulle kunna vara. Ja, men är det inte hans prislappar? Jo, men det är hans ramar här de också. De här runda. Jo, då kan vi men där rota är lite nog... med kost. Det är Escape och den där måste just vara... Och kolla här då. Är det en... Vi måste nästan kolla på den här. Är det en Batman-pläd eller... Ja. Ja, man kan du får höra till vad du vill, David. Kan du ha på dig när du sitter i bastun eller... Här, han är ju... Batman till NES och vi har en Dreamcast-sticka där. Ja, men det är spännande. Två Dreamcast-stickor. Nu kommer han! Där kommer han! Där har vi han! Med bananlådorna. Bananlådorna. Det är så många bord. Vi är 6
Ja, sex bord alltså. Men... sex bord, sa ni? Jäklar, sex bord alltså. Det är fan, du går all in. Ja, jag är ju med på två mässor den här helgen. Jag är med på en mässa i Göteborg. Mm-hmm. Så du åker mässa till mässa liksom? Ja. Okej. Okay. Alltså du har inte klonat dig med andra ord utan... Nej. Vi har inte kommit dit än. Nej men det känns bra. Ja, visa. Lite förhands... Ja, pinnen säger jag. De har vi sett på Instagram. Du är bra, du har ju vägg här bakom dig också sen. Där är jag. Gilligt, trevligt. Det ser ja, nice. Titta. Pikachu ser ju den här också. Ja, men det kommer nog sälja imorgon. Ja, men det tror jag. Och vi är ju taggade, det blir ju första gången på den här mässan. Så vi, imorgon blir det ju, det här är bara för typ av video. Men typ, nej. Men imorgon kommer vi filma en dokumentär. En sneak peek, ja. En dokumentär nej, till och med. Jag har tagit det är inte automatiserat. Nej, TurboGrafx-spel. Ja. TurboGrafx också. Konsol alltså. Mm. Ja, vad coolt. Så, oh, jäklar. Ja, det där är Philips Siri då. Det är också oh, med jäklar, faktiskt. Vilken, ja, det här ska vi... Men, vi ja. Lämnar den så. Vi lämnar den så. Så här är så härlig cover art. Just det, ja den är... Jag har bara lotat en liten gul väska. Jag ska ha lite vilken härlig väska. Eller hur? Nice. Så displayar man dem så här. Just det. Om man ska ha lite. Jag får visst vana imorgon när jag går till barnen med 151an. Ja, just det. Ja, men ska vi säga så? Ja, vi säger så. Är det någon inne och kollar? Eller är det på den här? Jajamän, 45 personer är inne och kikar lite här nu på kvällskvisten. Hoppas någon av dem får kolla. Kommer imorgon då? Tomsta, ja. Retroland. 2000 kvadrat nörderi helt enkelt. Yes. Nu ska vi äta sushi. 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 Gött. Yes. Peace.